När blir något levande? Är det när frisk luft fyller lungorna? När vatten släcker törst? När det finns tillräckligt mycket ljus för att se det som verkligen betyder något? När det finns kraft nog att möta alla utmaningar. Bravida gör fastigheter levande. Vi gör det dygnet runt, året om. Vi gör det med tusentals medarbetare som installerar och underhåller funktioner för energi, värme och kyla, vatten, luft och säkerhet. Sånt som bara ska fungera. Hela tiden. Varje gång. Och det gör det. Det vi installerar är hållbart. Inte bara för vår miljö, utan även för framtida generationer. Vi jobbar med fastigheters livgivande funktioner. Men framförallt arbetar vi med människor. De människor som bor och verkar i husen vi bygger och underhåller är utgångspunkten i varje projekt vi genomför. Bravida har förmågan att göra det komplicerade enkelt. För dig, ditt företag och dina kunder. Vi är Fastigheter Liv. Genom hela livet.